man fick inte börja som vi. Vi var ju förskonade, vet du, i historien. I alla fall i Sverige. Och samtidigt arbetade vi så att säga, mer eller mindre underground mot regeringen båten. South Africa got its current borders in the early 20th century. Prior to that, South Africa had consisted of several independent nations, both black and white. But after Great Britain had won the Second Anglo-Boer War, all of South Africa ended up under the British administration, which then became part of the British Commonwealth. This meant that the different groups of people whom had previously lived as separate nations now had to adapt to living in the same country. When South Africa gained its full independence from Britain in 1931, they then started the process to return to what had existed before the British conquest. It was formalized by the creation of the apartheid system in 1948. The black tribes received their own homelands, something that they had previously been deprived of. 10 homeland states were given to the black tribes. Some of these states were the size of Denmark. They had now become citizens of their own states, where they could vote and exercise political influence, which was also the reason they needed a passport if they were to work within the white South Africa. This was apartheid, to live in distinction and in relation to each other's, where each people gained the right to self-government in their own state. The racial distinction, however, was something that brought criticism around the world. One of the most vocal opponents was Pierre Schori, Olof Palme's cabinet secretary and later Minister of Foreign Aid. Under 60-talet med man såg hur det rasförtrycket blev starkare genom Soweto massaker och allt sånt där. Och redan då också 1961 kom Oliver Tambo, som var Nelson Mandelas ersättare i ledningen av ANC då Mandela satt i fängelse. Han kom till Sverige 1961 och bad om stöd, materiellt stöd. Mm. Och 1962 så blev han inbjuden att komma och tala på första maj med Tage Erlander. Så det var ju väldigt erkännande och genombrott för den klandestina underjordiska motståndsrörelsen att få uppträda tillsammans med statsministern i ett västland. Det fanns ett engagemang från den politiska sfären då, framförallt vänster förstås, och socialdemokratin. Och även författare som Per Westberg och Sara Lidman, och sedan kyrkorna var mycket aktiva. Och det ledde ju till att vi gav första gången materiellt bistånd från Sverige, inte vapen, militärt förstås. Men vi följde en resolution som fanns i generalförsamlingen i FN på 60-talet om att man skulle stödja humanitärt den befrielsekampen i södra Afrika. Det här svenska beslutet, hur togs det emot av omvärlden och framförallt våra vänner som vi kanske förlitade oss på säkerhetspolitiskt? Ja, det gillades inte i västvärlden, därför att amerikanerna de stödde ju direkt och indirekt apartheidregimen. De tyckte det var ordning och reda. Ja. och vi såg ju när vi arbetade med våra partivänner i Västeuropa, med de andra socialdemokratiska partierna och regeringarna, ett motstånd, så åtminstone en tveksamhet och en passivitet. Och det berodde mycket på att de var i NATO. Vi hade den handlingsfrihet och vi hade inte de här. Vi behövde inte ta hänsyn till vad USA. För både Amerika och England med Thatcher. Nej, det var framförallt USA som inte ville att man skulle
motarbetade apartheidregimen, för man var rädd för kommunismen då som skulle bli. Och till det fanns ju också England, men framförallt Portugal, som var den sista stora kolonialmakten i området. Så det var ju en allians där, inte minst genom underrättelsetjänsterna, men till ett stöd åt apartheid och motstånd mot de som ville ge. Så det mottogs ju inte med goda ögon, men de vågade inte protestera offentligt, men vi märkte detta. Sweden was in a unique situation between the great powers of the Cold War. Sweden was not part of NATO and could therefore maneuver between the geopolitical power politics of the East and the West. This meant that it could take a leading role in condemning the apartheid regime, a regime that participated in the Western struggle against world communism, and hence all opposition in Southern Africa, in Rhodesia, Namibia, and South Africa was funded by the Soviet Union and China, but also from Sweden. The Swedish Social Democracy Party was a member of the Socialist International, a movement that also included Robert Mugabe. Vilken betydelse spelade Sverige för Mugabe? Det svenska stödet betyder mycket, va? Och det kinesiska stödet till exempel, det spelade en viss roll i för annan gren av befrielserörelsen. Men det blev ingenting av dem. Och kineser och ryssar konkurrerade med varandra också. Också hade du CIA och så hade du portugisiska underrättelsetjänster och hade så här boss och allt sådär. Så var det en väldig sörja. Och där pågick verkligen maktkamp och sådär. Och därför var det ju väldigt sunt och skönt för befrielserörelserna att ha sådana samarbetspartner som vi, som inte krävde någonting annat än ska vi säga, vi sa ju, det här är bra också, sa vi, kvinnor måste också ha en roll och det ska bygga upp ett land i laget, och det visste ju många av de här ledarna själva, Mandela inte minst. Man arbetar ju aldrig med facit i hand. Nej. Men nu har vi ju facit med hand. Varför kan man fortfarande säga att det var rätt att stödja Mugabe? Absolut, absolut. Det var samma kamp. De hade ju en gemensam organisation, befrielserörelserna, i södra Afrika och även globalt sett hade de andra befrielserörelser på andra kontinenter. Och vi valde ju de som vi tyckte var okej. Okay, va? Ja, för jag tänker att det som följde Mugabes spår, det var ju ett folkmord mot farmare under jordbruksreformerna. Ja, det var ju alltså folkmord. Ja. Det var ju en etnisk grupp som var verkligen hårt utsatt. Ja. Och naturligtvis de vita farmarna tog man ju över också. Och deras mark. Och man fortsätter med det redan även nu, den nya presidenten. Det var ju en av hans grejer att han skulle dels åtställa ordning och reda så att säga, men det riktar sig fortfarande mot... Och vilket ansvar har vi där som tidigare liksom... Ja, det kan man ju, om man vill kan man driva den tesen att vi har ett litet ansvar, men det är riktigt, det ursprungliga synden, the original sin, det var ju kolonialismen och förtrycket av människorna där. Portugiserna eller den vita regimen eller apartheid. Det är de som det är det som är nu. Det måste man ju bli av, för det är orättfärdigt. Man kan ju inte ha yttermakter som det är liksom mot FN-stadgan och mot alla principer. Sweden applied socialist solidarity to those who advocated the same policy. They stood beyond the logic of the Cold War. And under the flag of humanity, they officially worked for human rights through the promotion of socialist policy in the Third World. Sweden was spared from the problems that come with a multinational and multicultural society. They never had to deal with the challenges that followed. But they still felt that they were in a position to respond to such a society, and they forced their solutions on South Africa, without having to bear its consequences. The Swedish Prime Minister, Tage Erlander, told the parliament, "We Swedes live in such an indefinitely happier situation. Our country's population is homogeneous not only in terms of race, but also in many other aspects."
Vi har stött ANC i många år, i över 20 år. Vi fortsätter stödet. Om världens ungdom bestämmer sig för att apartheid ska bort, då kommer apartheid att försvinna. Och det är ett ansvar. Frige Nelson Mandela, upphäv undantagstillståndet, avskaffa apartheid, ge frihet åt Afrika. Tack så mycket. The Swedish condemnation occurred in the open and was delivered with strict rhetoric. But the actual support was hidden. Through the Swedish embassy in Pretoria, they devoted themselves to subversive activities. It was made possible with the Swedish diplomat Birgitta Karlström Dorf. Varför jag blev så viktig, det ska vi säga. Varför jag, Birgitta Karlström Dorf, blev så viktig i det här. Så jag har varit chef i Afghanistan. Jag har varit i Etiopien när inbördeskriget pågått. Jag har varit i Angola med inbördeskriget. Jag har varit i Uganda. Ja. Har du varit någonting i Zimbabwe också? Eller? Nej, där har jag inte tjänstgjort. Nej. Ja, jag hade två saker att göra kan man säga. Det ena det var att följa vad som hände i Sydafrika. Så att säga, politiskt, ekonomiskt. Ja, följa utvecklingen. Som man gör som diplomat. Och min andra uppgift som blev allt viktigare under de där åren jag var där, det var merparten av 80-talet jag var där, det var att bygga upp ett stöd ifrån Sverige till apartheidmotståndet inne i Sydafrika. Så ingen kom ju från Sverige, eller så gott som ingen, under alla de här åren och besökte Sydafrika. Och ingen ifrån Sydafrika åkte till Sverige. Och därför blev jag liksom som ett nyckelhål, va? Eller en, som jag brukar säga, midjan på ett timglas, va? Med hela intresset där och hela intresset här. Va? Och det hade att göra, det var inte att jag var så märkvärdig, gjorde så märkvärdigt jobb, men det var att ingen annan var där. Va? Det var därför jag blev så viktig och mitt arbete. Ja. Och de är jättetacksamma fortfarande. De bjuder in mig till alla möjliga evenemang och så. Va? Så att när jag kommer så rullar de ut på röda mattan. Och det är kul. Det är kul att få uppskattning, va? För ett jobb som man har gjort och som man är, ja, väldigt stolt och glad och ödmjuk över att man har fått göra. During the interview it was noticed that she didn't really want to talk about some of the aspects of her job. When she was interviewed by the magazine NEO in 2015 she told them, "That watch over there, I got it from McBride's organization as thanks for the help," says Birgitta and nods towards the watch. It was wrong to accept it, but it would have been impolite to turn it down. McBride, he was not God's best child. He had been sentenced for a bomb in Durban that killed 3 white women. He was on death row but was released. We had helped him and his organization with money. I don't like talking about those details of my work, she says with a laughter. Birgitta delivered money to numerous terror organizations, among them Nelson Mandela's. This is not highlighted in Sweden. Det hände ju under frågan om vapen att folk kom och frågade mig om vi kunde ge stöd till den väpnade kampen. Ja. Men det förklarade jag för dem. Sånt tystlade inte mer. Och varför vi var viktiga, va? Det var ju för att vi var the middle way, va? Vi var inte amerikaner och vi var inte ryssar, va? Nej. Utan vi var någonting annat. Och det var de väldigt intresserade av. Nej, den väpnade kampen, sen kan man ju aldrig veta och sen kan man ju alltid säga att om du får pengar till butterballs, då har du mer pengar till gunballs. Ja, alltså vi spelade kanske en roll i den väpnade kampen indirekt då. Alltså jag vill inte säga det, men så är det ju alltid, va? Om ni får pengar till någonting, alltså till organiserandet där nere, va? Olika slag och uppbyggandet av de här organisationerna, fredliga organisationerna, så finns det ju mer kraft och mer pengar, gissar jag, till andra delar. Men det hade ingenting med att göra. Inte som vitt jag känner till. Nej. Vi befinner oss nu i Sydafrika, på farmen Lillys liv. Det var härifrån det väpnade motståndet organiserades under apartheidtiden
pengarna som kom från Sverige genom Birgitta hamnade delvis här. Vi ska nu prata med museiföreståndaren Marta. So it really helped out with the funding. That's the most important thing. And also smuggling the refugees, like giving out political asylum to the refugees that side in Sweden. So it really took a big role. And then Oliver Tambo as well was the ANC president that time. He also helped because he would go and negotiate with the Swedish embassy country to come in and hide out, like for the soldiers to gain military training as well. And as well provide some weapons in South Africa. Oh, so Sweden supported also with some arms? Yes, they did. Especially money. They smuggled in money. Behind us was the building where the Unkonto vi Sisve. Yes, behind us is the building. We call it the Thatch Cottage, the famous Thatch Cottage. It is where the raid happened. The members of the MK, where they were having their last final meeting in this Thatch Cottage that you see here. And what role did Sweden play with the MK? With the MK, when we say MK, we mean Umkhonto we Sizwe. It's like the birth name of the ANC, it was a party. So it was in favor with the ANC that had the MK party. So it assisted in helping out the leaders of the MK in giving them more funding to upgrade the economy that time. Det måste bli black power, va? Ja. Och då sa han nej, vi måste ha försoning. Friday, May 20th, 1983. At 4:30 p.m., the African National Congress detonates a 50-kilogram car bomb in a crowded Pretoria street, catching hundreds of people in a barrage of flying glass and debris. Eyewitness reports reveal the horror at the scene of this naked terror. Dismembered bodies and maimed and dying people lay scattered along the pavement, in shops and in the street. I saw people on fire and others literally flung through the air. People ran around in a daze, colliding with each other in their scramble to get away from the burning cars. From inside, screams of agony and cries for help mingled with the sound of the crackling flames and the sirens of oncoming ambulance vehicles. A woman, her face and body a mangle of flesh and blood, pointed a distorted finger to the sky and groaned her agony. Swedish taxpayer money went to the societal destructive activity ran by ANC's armed terrorist branch, Umkhonto we Sizwe, which means spearhead in Xhosa. Nelson Mandela was the leader of Umkhonto we Sizwe, and that was why he was in prison on Robben Island. They planned their terror bombings on the little farm Lillesleaf outside of Johannesburg. Och satte honom på Robben Island utanför Sydafrikas kust. Hans brott var att han var svart. Isn't most of your weaponry Soviet? What does that matter? It matters because unless the Soviet Union gave you those weapons, you could not fight your war. Exactly. For the duration that Mandela was in prison, Oliver Tambo became chief of Umkhonto we Sizwe. It was he who ordered the bombing on Church Street in 1983, which killed 19 and wounded 217. 3 years later, in 1986, Tambo was with Palme in Stockholm. Palme expressed himself saying, "In particular, I would like to turn to Oliver Tambo, the tireless fighter for freedom in South Africa for many decades now. His work, his optimism, his belief in the ability to change, to put apartheid in the dumps of history, makes him a great source of inspiration to us all." Swedish support played a crucial role, not only in the country, but also for the international recognition and of the legitimacy of the ANC, a party that was on the CIA terrorist list until 2008. Today's South Africa is a result of Swedish social democratic political party aid policy, a policy that was partly hidden in both Sweden and South Africa.
man talade aldrig liksom i riksdagen i detalj om det här. För det gick inte, då skulle vi inte kunna göra det här. Va? Men det var ju underförstått. Så det skedde att, lite i det fördolda? Ja, det gjorde inte så lite heller. Va? Det var vi tvungna att göra, annars hade vi inte kunnat göra det. Va? Och Palme var alltså motorn i det här. Va? Det rörde sig om ganska mycket pengar som du smugglade in i landet. Det har ju varit... Det är väl egentligen ingen som riktigt vet hur mycket det är. Va? Jag tror att i filmen var... Men det blev mer, mycket mer än det vi gav till ANC. Va? Men det här var alltså ett hemligt bistånd. Ja. Man kände inte till det egentligen här i Sverige. Och därför så var det ingen som kände till det liksom, i debatten och så. Va? Det var ju viktigt att inte regeringen där nere förstod vad vi gjorde. Vad hade varit konsekvensen om apartheidregimen fick reda på? Ja, då hade de naturligtvis kört ut mig. Kanske stängt legationen. Och det hade ju varit förödande, för då hade vi inte kunnat göra det här arbetet. Det var helt beroende av att man var på plats. För. Preceded by senior officers of South African National Defence Force, Mr. Mandela mounts the steps into the amphitheater. I, Nelson Rodesasa Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa, and do solemnly and sincerely promise at all times to promote that which will advance and to oppose all that may harm the Republic. Our assistance gave effect. ANC managed to cross apartheid, and ANC has ruled the country since 1994. But where is the country headed today? Under the Boer project, Jonas interviewed Olof Palmes previous Secretary of State, Bengt Säve Söderberg. Finns det en risk att landet går samma väg till möte som Mugabe i Zimbabwe? Nej, det jag tror absolut inte. Vad är det som skiljer fundamentalt? Alltså, Ramaphosa och de som nu styrs är ju förnuftiga, kloka människor till stor del. Mugabe var en besatt person som var helt fixerad vid vissa saker och som såg till att med även brutala metoder göra sig av med sina motståndare. Det gör man inte i Sydafrika. The expropriation of land without compensation is envisaged as one of the measures that we will use to accelerate redistribution of land to black South Africans. Det finns olika metoder, och som sagt Zimbabwe i sin brutalitet tog då till vad man kallar väldigt korkade metoder som alla förlorar på. Och det kommer man inte att göra i Sydafrika. Och vad är garanten för det, för de människor som är oroliga för det? Ja, alltså, det finns ingen garant. I en demokrati har du ingen garant annat än människorna. I don't know what's going to happen in the future. I'm saying to you, we have not called for the killing of white people, at least for now. I can't guarantee the future. The political party, EFF, led by Julius Malema, is the third biggest party in South Africa. It was Julius Malema who put forward a motion for the constitutional change to make it possible for land expropriation without compensation. Cyril Ramaphosa and the ANC voted in favor for the motion.
And Malema is directly inspired by Robert Mugabe's agricultural reforms, those that caused the genocide of the white farmers in Zimbabwe in the early 2000s. Only will not be touched. They will be touched, don't worry. But we are starting with this whiteness. We are cutting the throat of whiteness. Whiteness, rekhawla mlala, go pi igwa, na! Fedile gayon! This is where we are right now, and which road the country will take, not in the future, but now, remains to be seen, and what the outside world will do about it. Men, ja, de har rocky road framför sig. Det är inte lätt.